ifrån Filipstad, där Nordmark är i Filipstad, på vägen mot Hagfors. Det tillhör Filipstads bergslag. Filipstads bergslag har vi här. Och den här kartan, den är ifrån ungefär 1890. Och inom Filipstads bergslag så fanns det då ett 30-tal olika gruvor och hytter och andra järnindustrier igång. Det är en förstoring av kartan. Vi har Nordmark här. Och här markeras Tabers gruvor. Nordmarksbergs gruvor. Nordmarkshyttan. Fogdhyttan. Stöpsjöhyttan. Här har vi järnvägen. Nordmark-Klarälvens järnvägar som byggdes 1873 till 76 med en bibana ifrån Nordmark upp till Taberg. Här har vi Nordmarks kyrka. Här har vi Tabers kanal som var klar 1850 och gick fram till järnvägen var klar 1876. Och användes för att transportera malmen ifrån Taberg till Sandsjön för vidare transport till Motjärnshyttan av det. Inom Nordmarksområdet så fanns det ett 15-tal olika gruvfält igång från forna tider och fram till dags dato. Den sista gruvan som var igång, det var Värmlandsbergsgruvan. Den låg här, den var upptäckt 1965, så den är alltså inte markerad på den här kartan. De här gruvorna Taberg, den upptäcktes 1703. Nordmarksbergs gruvor, det var de äldsta ända ifrån medeltiden. Första privilegiebrevet var 1413, men då hade den troligtvis igång, varit igång rätt länge. Vi är nere på 1300-talet, 1200-talet med stort frågetecken. Nordmarksbergs gruva gick fram till 1962. Finnmossens gruva, den var här, den gick fram till 1973 och började brytas någon gång 1713. Nordmarks kyrka var färdig 1731. Geologiskt sett så tillhör Nordmark det mellansvenska malmdistriktet, det mellansvenska detektivdistriktet som ligger som en stor skål runt Mälaren, Åtvidaberg, Askersund, upp över Filipstad, Filipstad har vi där, Nordmark har vi bit ovanför, upp emot Ludvika-området och omfattar en bit utav Finland och Åland. Den här leptiten, den är en vulkanisk bergart, vulkanisk aska, och den bildades för ungefär 2500 miljoner år sedan av vulkanisk aska. Samtidigt med det här så bildades då malmerna som sedimentära avlagringar och även den så kallade urkalkstenen. Det här området sedan det har blivit genomträngt utav yngre bergarter, graniter, basalter,
Så att de här leptiterna och malmerna, de ligger som rester i det här, i den här leptitgrytan. Väster om Nordmark, där finns det betydligt mer yngelbergarter, och där finns annat än i undantagsfall några järnmalmer. Nordmarksgruvorna är alltså de västligaste inom det här området, och de har försett alla järnindustrierna efter Klarälvdalen, Hagfors, Munkfors och så vidare, och även ännu längre västerut med järnråvara. Så man kan utan tvivel säga det att Nordmark har varit en förutsättning för det här rika brukslivet som skildras av Selma Lagerlöf och de andra författarna. Det här det är dagens moderna bergartskarta över berggrunden här i Filipstads bergslag. Och här har vi Nordmarksområdet. De gula markeringarna här, det är leptiten. Den röda och bruna, det är graniter. Yngre graniter som har kommit upp. Vi har de blå fläckarna här, det är kalkstenar. Här har vi exempelvis, här ligger Persberg, här nere syns inte, men här har vi gåsgruvan blått också. Och man ser alltså hur uppsplittrad bergarterna är. Långbansområdet, Persbergsområdet, Nordmarksområdet. Det här är en karta över centrala Bergslagens järnmalmsgruvor, och varje sån här liten prick motsvarar en järnmalmsgruva. Här har vi Filipstads bergslag. Filipstad ligger här. Här har vi Nordmarksområdet. Här har vi Persbergsområdet. Och här ser man alltså hur många gruvor det har varit igång ifrån tidernas begynnelse och fram till våra dagar.